Eu fui papada. Ok. Hot potato. Hot potato, why are you holding this bomb? Who knows, but you better get rid of it. Pass it to one of your enemies before it explodes. The last one standing wins. Här kommer hur du gör. Du springer på VASD och sen hoppar på mellanslag och punch. Åh, jag kan slåss också. Fan, jag ska slå Kevin. Det är så du gör. Man släpper av bomben, man. Ja. Det är så du gör för att tappa bomben. Vem börjar med bomben? Nej! Men så... Tack mycket. Flyt på dig för helvete, jag behöver bara så snabbare än dig. Nej! Jag gillar inte att man blir stannad. Precis som man har fått. Jag gillar det. Bomben. Så är det jag som sprungit och gömt igen, eller? Nej, jag gör. Nej! Du missade mig. Better take it. Jag tror det är in. Nej, jag behöver bara snabbt. Nej, jag kommer inte upp. Det kan ju ta hur långt det som helst. Yes. Nu är det nära. Nu smäller det. Nu smäller det. Nej. Jag flög in i skärmen. Det var jävla på sekunden alltså. Come back here, brother. Min häst ligger ju kvar där nu. Ja, jag ligger under kameran precis. Ah, it's your problem. Okej, det byter där. Spring, spring. Åh, nu piper det fort, No. Åh, vem? Yes! Och Nino kommer in och bara äger! Två jävla klatschar på samma grej. Oh, and the clown wins! Asshole clown. Detta är typ som Bomberman, så vi innan. Så du placerar bomber och bara kör liksom. Okej. Okay. Mm. Och så får du power-ups som gör att du kan placera fler och att de går längre. Yes. Fan, var inte det där Bomberman 64 riktigt bra? Jo, det är klart det var det. Fantastiskt spel alltså. Ja, det var det. Det var bättre förr. Ja. Ah, jag sprang in i min egen. So, Kev, what you doing? Huh? Not much, just hanging around. Oh, alla dog där! What the f***? Alltså, jag tycker det är så sorgligt att mitt liv ligger kvar där. Ja, det ligger ju över hela banan. Alla är tysta, alla är koncentrerade. Ja, jag gör det. Try hard mode activate. Sno lite power-ups där, ja. Fuck! Jag total fastnade. Oh, nu är det kaos. Nu är det kaos, boys! Ja, nu är det lite svettigt. Nej! Slå ja! Det var totalt i alla fall. Fjärde plats. Kastas. Den här har inte jag sagt. Ride the lightning bolt to it, you draw a trail, trap your enemies, and you trap yourself. Ja, men det är typ som Tron ju. Ser du så? Ja. Okej, guys. It's on. Oh, man åker hoverboard. Oh, nice. Oh! Ah, shit. Ja, det var ju bra. Back to future. Ah! Okej, jag vann. Ni åkte in i mig. Nej, jag åkte in i mig själv. Åkte alla in i sig själv? Nej, jag blev total trappad. Jag Du bara tog en pirouette rätt in i röret. Det är typ som Snake. Nej, fan! Vad svårt. Jag vände ju. Jag tyckte det här var skitsvårt att styra alltså. Ja, det var det.
Fråga mig inte hur jag vann. Hur vann du? Nej, du kom inte ens först. Hur kunde du vinna? Jag var ju... Jag vet inte. Jag tyckte du var jätteduktig. Dodge the incoming projectiles. Be careful, you only have 3 lives. The player who survives longer. So. Man kan dubbelhoppa här med. Kan vara värt att komma ihåg. Fan, vi skulle ha hållit det för oss själv. Bra dag! Nej! Nej! Nej men! Du kom till den. Jag är redan borta. Jag med. Eller är ni nu? Det måste ju komma sist eller? Nej, det gjorde jag inte. Fy fan, vad svårt det var. Jag fattar ingenting. Ja, det här var så jävla svårt. Ja, det här är sjukt svårt. Du ska bara styra med VASD. Det var ju sjukt lätt. Fuck you. Nu tar du lugna ner dig. Det kanske är lättare med... Ska du vara kvar här inne får du gå ut. Ja, okej. Gå in härifrån. Visa mig dörren. Han körde rätt ut. Är du blå, Jumbo? Vad sa du? Är du blå? Asså, jag hänger inte med. Alltså, du är så jävla snabb. Du kör ju snabbare än jag. Är du grön? Ja. Nej, jag åkte ju! Jag körde över kanten. Oh my god, alltså det här är så svårt. Ja, fråga Jos. Nej! Han som leder ett halvt varv. Inte längre. Koncentration, Jos! Ja, jag är... Koncentration! Vi varvar Kevin! Igen! Det gjorde jag ju sist också! Ja! Nu börjar du ta och lugna ner dig! Nej! Nej! Så gör jag samma sak! Ja, jag varvar er! Yes! Nej, hur kunde du vinna? Jag var före dig! Nej, du! Jag var före dig! Nej, du! Åh, oh, full panik alltså. Ja, och lördag tydligen. Search the caverns in your attack helicopter to eliminate your rivals. Claim the victory by shooting down the most players before the round ends. Eller the end of the round. Håll in knappen bara. Ja, precis. Oh, jamen, tjena! Holy crap. Åh, oh, jävlar vad snabbt man åker. Jamen, jag dör direkt. Nej, åh, oh, shit. Ah! Där var jag borta. Ja. Nej, det var inte alls. Rosa helikopter. Ska jag flyga hem till dig? I en rosa helikopter. Ja, då flyger jag till dig varje dag. Nej, du har poäng högst upp till höger. Stopp, shooting. Nej! Nej! Vad har W? Nej, röd! Nej, vad fan? Du är ifrån? Jag tror jag har dött 10 gånger. Ah, shit. Double kill. Nej, sluta dåda till mig. Ja, två fick jag. Nice! Boom! Och jävlar, du fick 10 kills. Oh. Jag hade 5. Grab a shotgun and blast your enemies to bits. Oh, don't bother just grab another gun. Eliminate the most enemies to be the best in the barn. Okej. Vad fan är detta, Fortnite eller? Ja, precis. May the oldest brother win. Jump, shoot, aim for it. Okej, simple. Let's go. Frågan är hur många skott man har i den shotgun. Det stod, bry dig inte om att ladda om. Oh, jävlar vad du dominerar. 360 skott. Och det är en runda till. Jag försöker sprinta hela tiden. Åh, oh, jävlar vilket skott jag fick på dig. Why did you kill me? Alltså mannen, det var sjukt det skottet. Nej men vad fan. Jag hann ju bara spana ju. Sorry. Nej, jag missade. Nej, jag missade. Come on, guys! Screw you, guys. I'm going home. Nej! Vad fan var du? Nej, Jumbo! Fan, vad kul det var! Why can't we all just get along? Why can't we be friends? Roliga Fortnite, va?
Ja, oh, gud. Alltså, jag hinner ju inte få något vapen. Jag spanar bara där. Och så ligger det lik precis överallt. Va? Nej, why? Wow! Nej, så fick... Ja, du fick mig. Så säger du nej, jag missade. Nej, och så kom du där. Alltså, jävlar vad du dominerade. Svårt. Nej, det var skitligt. Inte en kill fick jag. Va? Jag bara spanade och dog. Okej, vem är själv? Gul. Sar. Okej. Run! Oh, jävlar vad han exploderar här. Okej, bara akta hålen. Akta hålen. Ja, det är lite så. Lite långt. Kan du styra, kan du styra blixtrarna också eller? Nej, jag kan inte styra blixtrarna. Hamna där du går. Nej. Eller? Nej, det fick jag hoppa liksom. Nej! Jag får panik. Har du klarat dig? Ja, nu börjar det ju bli... Yes! Nice! Uff! Fan, det var ju inte mycket plats kvar där borta, alltså. Vad är det? Åh, oh, jävlar! What the shit? Vad fan hände där? The fun shit! Men, hur får ni dem där? Det ja, spånar. Det spånar på banan bara. Ah! Där. Jag känner mig lite jagad av så här så. No! Så ja. Oh my god, vad lite plats jag har kvar då. Det här känns så att det går köra hur länge som helst. Nej, så fick du power up. Hur fan är jag trea? Jag hade hur mycket gräs som helst. Det var någonting med musen och sen så kastade jag dem med musen. Okay. Ja, ta upp dem med musen och kasta dem med musen. Ta upp dem med musen. Okej. Nej, sådana bambi. Du ska ta bambina. Kasta tillbaka den jäveln till dig. Jag vill inte ha den. Oh, vad jag var nära på att åka ner. Ja, det var du inte ensam om, kan jag säga. Nej! Okej, jag har ju ingen plats. Var länge. Nej, jag känner mig som bandet i Titanic. Nej, du säger det. Stick mig för helvete. Nej! Ja då! Jag kom på gård sist eller vad? Du badade lite? Mm, fick göra. Känner som att det var ett par cykeln på mig samtidigt. Nej, jag vann. Ja, nej, jag vann. Nej, och du fattas också, jag vann. Jumbo sitter i en bur. Slå buren, slå han. Jag kan inte komma... Oh, jävlar! What? Yes, vänta! Vad helvete! Vad fan hände där helt plötsligt? Jag kan inte ens komma ut härifrån. What even is this game? Vad fan hände här? Det var världens blodigaste spel. Åh, du hoppsparkar mig i huvudet! Oh, right, the kisser. Jag får Sit down! Ja, verkligen. Oj, bakhuvudet. Rätt i nacken. Oh, I'm the winner!